För Attan Kaitasi var Michael Jackson inte bara en stor artist. Han var också en gud, livsledsagare och inspiratör. Och vi har sett Attan Kaitasi dansa som Jackson i TV4s Talang. Och vi har sett honom göra den berömda moonwalken i SVT's Bobstock. Jag är fortfarande i chock och jag sörjer riktigt mycket. Det är obehagliga känslor. Jag vet att kungen av pop, en människa som har inspirerat mig och tusentals människor över hela världen, är död. Det är bara obegripligt. Jag har inte kunnat sova, jag har bara tittat på nyheterna hela tiden och kan knappast förstå vad som händer. Så att nej, jag har inte sovit alls så mycket. Vad tror du hände? Jag tror att dödsorsaken var på grund av att hans hjärta är slitet. I och med att han har uppträtt sen han var 5 år gammal. Så ja, nej, hans hjärta orkar inte mer. Hur kommer det sig att du fastnade just för Michael Jackson? Det var på hans dans och musik. Det var tillbaka 92 när jag såg hans konsert Dangerous World Tour i Bukarest. Då jag spelade in den och sen den dagen har jag bara studerat in hans moves och jag sa till mig själv om han kan göra det så kan jag göra det också. Fast självklart jag imiterar han och så jag lånar hans danssteg. Som ett ödes ironi var att han bokade just ikväll för att göra sin show A Tribute to Michael Jackson på Arena 305 i Malmö. Men då tänkte jag, nej, istället för att vara hemma och sörja så bättre att vara här och stå på scen och visa respekt till honom, för att det är det han skulle nog vilja att jag skulle göra idag. Och jag är så tacksam och jag vill bara säga, var än du befinner dig, jag kommer alltid älska dig, jag kommer alltid tänka på dig, jag kommer alltid sakna dig.